Är slakten över för de små bolagen på börsen? Och det finns faktiskt några bolag som du kanske ska värdera att ta med i portföljen just nu i dagens EFN Marknad. Ja, det har inte varit lätt för de mindre bolagen, eller mindre och mindre, de är ju ganska stora, men de mindre bolagen på börsen. Och därför ska vi prata om framtidsutsikterna för de här bolagen och aktierna i dagens EFN-marknad. Och jag har med mig Oskar Karlsson, du är ju fondförvaltare på Ente Fonder. Är härdsmältan bakom oss eller ligger den framför oss? Ja, men det är alltid en väldigt, väldigt stor och svår frågeställning, men man kan väl säga att jag tycker mig se att vi har gått från en katastrofal marknad för småbolag till att eventuellt gå in i en lite mer konstruktiv period när vi går framåt. Där det kanske blir bolagens vinsttillväxt som kommer leda vägen snarare än utflöden, sentiment, krympande värderingar. Så jag tycker mig se lite ljusning långt fram i horisonten, men ändå. Och då är det alltså så att investerarna har liksom lämnat mindre bolag för att man har sett att indexen har, för bolagen har gått ner. Och man har förflyttat sitt kapital till lite mer trygga verksamheter. Men det är en överreaktion, eller? Ja, men så tenderar det ju att se ut i tuffare perioder. Det har det ju gjort vid nästan samtliga större kriser genom åren. Och så även den här gången. Det som kanske sticker ut är väl egentligen utvecklingen det senaste året där de minsta bolagen har fortsatt utvecklas väldigt svagt som helhet. Men sen ska man ju veta att det är en väldigt stor skillnad mellan de bolagen som har bra balansräkningar, som växer och som tjänar bra med pengar och de som har finansiella problem, såklart. Mm. Om man då ska hitta några guldkorn bland de mindre bolagen i det här sentimentet, vad ska man titta efter? Ja, men det vi tittar mycket på det är ju staying power, så att man kan vara med nästa cykel upp. Och i det så blir det väldigt viktigt att hitta starka balansräkningar i kombination med tydliga och starka huvudägare till att börja med. Därefter så vill man ju ha bolag som verkar i nischer som växer mer än underliggande BNP och som har en hög lönsamhet. Gärna med starka produkter, tydliga nischpositioner som kan växa ut i världen. Så någonstans där börjar vi leta efter bolag. Och när vi hittar dem så tänker vi inte så jättemycket på hur sentimentet ser ut just nu. Det får gärna vara försiktigt så att vi kan köpa in oss i de bolagen till en vettig värdering. För över tid så har historiskt den typen av bolag skapat fantastiskt fina värden och kommer sannolikt göra så även framgent. Finns det bolag som inte är lönsamma som är värda att titta på? I det här skedet där vi står just nu med de här räntorna så ska man vara extremt försiktig med den typen av bolag, skulle jag säga. Så att vi avhåller oss det i alla fall. Mm. Ni har ju under de senaste månaderna tittat lite på svenska bolag, eller nordiska bolag ska jag säga, och valt att fylla på lite, bland annat i Beijer Alma. Kan du berätta lite om hur du resonerar där? Ja, men utgångspunkten är väldigt mycket de här grundkriterierna som vi pratade om. Och sen Beijer Alma är ett bolag som vi har följt under en längre tid och som har gjort en förbättringsresa och vässat sig ytterligare, bland annat i delsegmentet som heter Beijer Tech, men också inom Lesjöfors där man har gjort ganska många och betydande förvärv de senaste åren och stärkt den positionen ytterligare. För man är ju liksom världsledande i princip i sin nisch och har stärkt den positionen ytterligare. Så det var grundkriteriet till att vi gillar bolaget. Och sen under sommaren så kom aktien ner ganska kraftigt och då kändes det som en bra tidpunkt att gå in i bolaget nu. Mm. Tror du att de kan överraska med ytterligare förvärv framåt? Ja, men det är nog inte alls omöjligt. Både inom Lesjöfors och Beijer Tech skulle man kunna fortsätta framöver och bli liksom ännu tydligare ett av de här compounderbolagen som du har pratat så mycket om de senaste åren. Mm. Ni har även gått in i ett danskt bolag som heter Seabrain som också har en B2B-försäljning. Hur kommer det sig att den tajmingen var nu? Ja, det kanske inte var lika mycket en tajmingfråga utan mer en faktor att man verkligen tycker det här bolaget är väldigt spännande ur ett långsiktigt perspektiv. Man gör mjukvarusystem för offentlig sektor, framförallt i Danmark, där man har en hög andel av ministerierna i Danmark som kunder. Men man sköter också väldigt mycket av offentliga sektorns administration i Danmark i de här systemen. Och man har börjat växa utomlands och det blev väl det som blev mycket tillväxtåren att fortsätta rulla ut i
Tyskland och i många andra länder framöver. Och som alltid med mjukvara så blir det ju väldigt lönsamt och det blir väldigt skalbart. Och det är klart att ha offentlig sektor som kund är dessutom väldigt bra. Det är lite tryggare i dessa tider. Minst sagt, så får man se det. Håller du dig helt borta ifrån liksom B2C-segmentet? Ja, alltså givet de kvaliteterna som vi letar efter i portföljen så har vi hamnat väldigt mycket i business-to-business-affärer. Och inte så jättemycket i konsument. Och dessutom då i det här sentimentet vi har haft och med de här räntenivåerna där konsumenten helt klart har jättestora utmaningar här och nu, så har det fram till nu i alla fall varit så att vi har haft väldigt mycket tyngdpunkt på bolag som säljer till andra bolag, helt enkelt. Ser ni större kapitalflöden också utöver liksom att fler andra också riktar in sig på den typen av bolag? Ja, så i det här klimatet så har jag svårt att se något annat än att liksom många kommer söka sig till lönsamma bolag med bra marginaler som växer och som gärna säljer till andra företag. Mm. Jag såg hörde en statistik igår om att 4% av alla börsnoterade bolag står för 100% av vinsterna. Mm. Nej, men det är de 4% man ska leta efter. Lite så är det. Ju mer fokus på kvalitet i bolagen över tid så tenderar det att skapa dels mer värde när det går bra men också skydda värde i tuffare tider som vi ändå befinner oss i nu. Mm. Det här året så har ju mycket fokus ändå lyfts på liksom vilka hinder som ligger för de svenska bolagen i och med en svag svensk krona. Mm. Vilka bolag ser ni tjänar på det här utifrån era glasögon? Men också, är det några bolag man ska hålla sig undan? Ja, men fram till nu så har det väl varit, som alltid brukar man säga, att det är industribolagen som drar mest nytta av det. Men också bolag som producerar saker i Sverige i form av kanske mjukvara som sen säljs internationellt. Och i andra änden så hamnar ofta retailbolag som ska importera varor och sälja i Sverige. Och då kanske det blir bolag som säger Clas Ohlson och liknande. Mm. Det tredje kvartalet väntar ju liksom av rapporter som kommer att komma in här framåt. Vi har ju börjat året med en ganska optimistisk syn och sen har det backat tillbaka under det andra kvartalet. Vad tror du den kommande rapportsäsongen kommer att tala om för oss? Mm. Nej, men det var ju, vi hade ett väldigt starkt Q1, framförallt på industrisidan. Och sen så var det lite mer försiktiga signaler i Q2. Och många av industrirelaterade bolagen gick ner väldigt kraftigt på lite mer försiktiga framåtblickande kommentarer. Och det man snappar upp är väl att det förefaller vara försiktigt inom industrin. Men samtidigt så har kurserna gått ganska svagt. Så att det återstår väl att se om förväntansbilden har kommit ner så mycket att bolagen eventuellt kan komma in bättre än befarat och att det kan bli en relief utifrån det, möjligtvis. Mm. Men hade man... Det är ju inte jättemånga bolag inom industrin som har vinstvarnat. Nej, och det är ju inte särskilt många bolag som har vinstvarnat överhuvudtaget egentligen. Så det är väl ändå lite comforting i det här läget. För det brukar ju kunna vara ganska många annars om det är mycket negativa överraskningar. Kan det vara så att man inte vill vara det första bolaget som gör det? Så kan det vara. Men samtidigt, om resultaten är svaga så är de. Då är det inte mycket att orda om annars än att vinstvarna. Mm. Så att du menar egentligen att det kan vara en möjlighet till att vi går ifrån en katastrofsituation till en mer konstruktiv tid? Blickar vi framåt ett antal kvartal så är det väldigt mycket som talar för det, tycker jag. Jag tycker att när jag ser kvalitativa bolag som kanske har en värdering som börsen idag på sig P/E 15, då kanske det blir P/E 12 nästa år och så P/E 10 året efter. Det är ju väldigt attraktivt för bolag som har låg skuldsättning, bra lönsamhet och som växer. Och tänker man dessutom att man vore en investerare från något av våra grannländer som investerar med en euro som är stark, då blir det bolaget ännu billigare. Och tids nog så kommer vi nog hamna i ett läge där utländska investerare ser på Sverige på ett annat sätt än vad man gör nu. Mm. Det som har varit i Holland också parallellt under året är att arbetsmarknaden har varit väldigt stark. Men funderingar. Jag har själv träffat på personer som faktiskt till och med sagt att de har blivit av med jobbet. Just då är det inom byggsektorn som det av någon anledning har varit. Mm. Vad tror du om bygg, retail,
är det värsta framför? Ja, men där har ju varit supertufft under en längre tid. På byggsidan så har det klart inte sålts mycket på länge, men man har ändå färdigställt, så att man har haft jobb att göra med att färdigställa, och nu börjar vi komma mer och mer till fasen där färdigställandet är gjort. Försäljningen har varit svag, så det blir väldigt lite byggande, och därav så kommer ju tyvärr de här varslen. Det tenderar ju att få ringar på vattnet till underleverantörer, vilket man ser bland annat på elrelaterade sidan och så vidare. Och då blir det neddragningar där också, dessvärre. Mm. Det i sin tur sprider sig till konsument, och så fortsätter det negativa sentimentet. Så att konsument och bygg hänger mycket ihop, givetvis med arbetsmarknad, och därav så blir det bekymmersamt för många av dem som säljer till konsument eller bygg. Mm. Så det är väl lite den nulägesbilden som är där. Mm, får avvakta något, helt enkelt. Kanske att Q3-rapporten kan vara en bra indikator. Det kan nog vara en bra första indikator, så får man följa det löpande sen. Mm. Och kanske inte några nya byggprojekt som kommer liksom tas på från dessa parter nu efter att man färdigställt det som man har. Exakt. Det är nog inget man ska vänta sig i närtid, utan det ligger nog en bra bit framför oss. Mm. Vi har en graf som visar relationen mellan OMX 30 eller OMX kanske, och de mindre bolagen eller small cap-indexet som Carnegie har. Och det är ert jämförelseindex också för er portfölj. Ja, men precis. Vad säger den här statistiken? Men den här grafen visar ju på ett väldigt tydligt sätt att vi har varit igenom en väldigt, väldigt kraftig rörelse om man ser till skillnaden mellan storbolag och småbolag. Och så länge som småbolagsindexet har funnits, så har man ju inte sett den här typen av magnitud. Och typiskt sett, över tid, så brukar ju småbolag gå bättre än storbolag för att vinsten växer mycket mer. Småbolagen tenderar att växa vinsten, säg 13-15%. Storbolagen, säg 5. Aktierna följer med, det går upp. Och det vi ser i den här grafen, det är ju helt enkelt att det finns korta perioder när storbolagen går bättre, och det tenderar att vara i tuffare tider. Men det brukar vara så att det går ner lite grann och sen studsar det ganska snart upp i den här grafen. Men det vi har sett nu, som sagt, jättestort fall, och det liknar egentligen ingenting som vi har sett under hela den här tidsperioden. Nej, det gäller ju att man får backa tillbaka till när man själv var barn. Lite så. Ja. Lite så. Om man tittar på, liksom, på bolagens möjligheter... Jag tänker att det finns en risk för många tuffa smällar för mindre bolag framåt. Verkligen. Det är ju i det här segmentet som det kommer att smälla. Så det är därför det kommer sannolikt vara en väldigt tudelad utveckling för de minsta bolagen. Det är väldigt viktigt att välja rätt bolag. Mm. Är det någonting som du är rädd för, att det ska dra ner eran profil? Liksom. Ja, nej, men det är jag liksom helt övertygad om, att hela segmentet är förknippat med så många minor att det blir en avvaktan kring det. Men fokuserar man, som sagt, på de lönsamma bolagen med bra balansräkningar och så vidare, då är man skyddad från merparten av det. För det är klart, har du nettokassa, då får du faktiskt betalt för att ha kassa. Har du skuld, ja, men då blir det en jättestor kostnad. Mm. Så att definitivt en tudelning, och det är klart att det blir ett försiktigt sentiment när man har en välägd aktie som SAS som blir värdelös över en natt, såklart. Så att det är inte konstigt, det som sker här och nu, och att det är väldigt försiktigt sentiment just nu. Mm. Ni har ju också flera andra spännande bolag i portföljen. Vill du lyfta ett par utav aktierna som ni äger och berätta lite om hur de kompletterar och varför ni valt kanske gärna lite större innehav? Mm. Nej, men man skulle kunna börja med ett av de största, som är ett finskt bolag, Harvia, som faktiskt är världsledande på bastumarknaden, passande nog. De har 20% global marknadsandel ungefär. Och man kan ju tänka att det är liksom Finland och Sverige som är den stora marknaden för dem. Och det är klart att det har varit det historiskt. Men man växer väldigt mycket i USA, man växer mycket i Japan. Så att det finns en geografisk utrullningspotential. Man kan också förvärva i angränsande nischer. Så det finns väldigt mycket liksom källor till tillväxt i det bolaget. Och man har en fantastiskt god lönsamhet. Nu har man varit inne i en tuffare period och tappat 20% försäljning. Men man lyckas ändå leverera 20% EBIT-marginal.
Så det är ju verkligen ett kvalitets... Lönsamma bastukvällar. Exakt, exakt. Så är det. Mm. Fagerhult är också ett bolag som ni har. Ja, men det stämmer. Det stämmer. Det är ett sånt bolag som om man lyfter blicken och tittar ett, två år ut så är aktien väldigt billig. Det är P10, någonting sånt. Och för att hålla enkelheten så har man ungefär 10% marginal och 10% tillväxt. Så det är liksom en sund och stabil affär, väldigt vettig värdering. Och dessutom förväntas man ju bli en väldigt stor vinnare på att det är nya regleringar i Europa som ska fasa ut alla lysrör som inte är LED-baserade. Och Fagerhult är väldigt starka på LED-baserat. Så att när den här liksom transformationen träder i kraft då kommer de sannolikt kunna ta andel och det blir en bra boost för dem framöver. Och det tror jag marknaden har missat. Mm. Ett sista bolag, Profoto. Mm. Precis. Det är ju ett bolag som kanske har lite tuffare utveckling i närtid som så många andra. De säljer till professionella fotografer. Och det är ju lite gränslandet mellan konsument och business to business egentligen. Så man ska inte vänta sig allt för mycket i det kortsiktiga. Men däremot så har de ju bevisat sig ha fantastiskt fina produkter, stark marknadsposition och väldigt bra lönsamhet. Man har legat runt 25% EBIT-marginal trots att försäljningsutvecklingen har varit ganska svag. Mm. Så har man nettokassa och förväntas dela ut 4-5%. Så att väl värt att vänta in att momentum blir bättre, tycker jag. Mm. Tack så jättemycket för att du var här. Det återstår att se om Fagerhult blir ljuset i tunneln. Men ett som är säkert är att vi är tillbaka om ett par dagar igen med ett nytt avsnitt av EFN Marknad. Så missa inte det.